Hej och hjärtligt välkomna till Studio Rikard Skog. Idag ska vi prata om tjänstekonceptet marknadsplats för skogsarrende. Och för att göra detta har jag bjudit in Sara Nilsson från Foresta Skogsekonomi som inom ramen för projektet har genomfört en pilotstudie för att undersöka och utveckla detta koncept. Välkommen Sara, roligt att ha dig här. Tack så mycket. Tack Elias. Om vi hoppas rakt in där på tjänstekonceptet, skulle du kunna beskriva bakgrunden och vad var det för behov eller potential som du såg med detta när du inledde arbetet? Bakgrunden till projektet piloten, det är, man kan gå tillbaka till att jag har jobbat som fastighetsmäklare för skogsfastigheter i ett antal år. Jag jobbar också med att förvalta skogar. Så jag träffar och har träffat under många år både de som är intresserade av att köpa skog och som verkligen köper skog och även de som tar över generationsskifte och så. Och de som idag äger skog och kanske har förvärvat skog under senare tid. Och här har jag sett att det är många gånger kanske inte ägandet i sig som är det allra viktigaste, utan det är skogen, känslan av att kunna återkomma och vara i en skog som man har en relation till. Och då finns det många som är intresserade av och resultatet blir att man behöver köpa en skog. Och då är det ju inte alla som kanske kan eller vill köpa och äga en skog, utan att då kunna arrendera skog, att ha en tillåtelse till en skog på ett annat sätt och under en begränsad tid. Så där har vi väl liksom basen till hur jag såg intresset och behovet av detta. Men också då om man ser ur förvaltardelen, där förvaltar skogar, att skogsägare kan vara intresserade av att kunna göra affärer på någonting mer från skogen än bara timmer och massa ved. Hur kan man få till olika former av intäkter på skogen? Det kan vara så att man inte vill avverka. Man kanske inte vill avverka en gammal skog. Men finns det då någon möjlighet att få intäkter på den ändå? Ja, det ser man då som skogsägare positivt till. Så en kombination av de här två behoven, det är grunden till det hela. Men hur har sen gått till väga för att utveckla det här tjänstekonceptet? Hur har själva processen sett ut just från den här grundidentifierade behovet eller potentialen till att sen liksom nå vidare till prototypen? Processen har varit mycket att först så började jag med att prata med skogsägare. Hur ser man på det här? Den här idén, den här tanken, den här möjligheten. Intervjua dem, analysera, ändra lite grann i mina egna tankar och så. Och jag fick en väldigt positiv feedback på det här. Det här var intressant och man skulle gärna vilja se exempel på det. Så det var den första delen. Och sen så såg jag ju den juridiska delen i det hela. För om en skogsägare och en skogsintresserad möts och ser att ja, men här finns det en skog som har de här egenskaperna som man söker, då har man en juridisk bit också. Hur kan man avtala kring det här? Vilken kompensation ska det vara för detta? Och den juridiska delen, då valde jag att ta in ett juridiskt ombud helt enkelt som kunde granska detta och se vilka avtalsformer ska det vara, vilka dokument behövs för det. Så att ingen går in i någonting som man inte får information kring, komplett information kring, utan man ska veta vad det är man går in i för avtal. Efter den juridiska delen så var det också, det resulterade i en del kring försäkringar. Vem har ansvar för vad? Vad händer om någonting händer? Vem ska vara försäkrad på vilket sätt? Och det här var en utredning i sig. Därefter, när jag hade de delarna på plats, så var det dags att börja tänka på bygga marknadsplatsen.
och göra instruktioner för den kompetensen som gick in och byggde den. Och liksom kunna få ner mina tankar i ord och bilder och så vidare. Och här var det också då mycket att åka ut till de här skogarna som jag hade pratat med skogsägarna innan. Att fotografera, att se vad är det här för skogar, om man tidigare hade pratat om att ja, men det här är en gammal skog. Ja, vad innebär en gammal skog? Vad finns det för värden i den här skogen? Och det går åt väldigt mycket bilder, även om det är en liten sida så går det åt mycket bilder. Ja, och när vi då var vid det läget, då var det att bygga marknadsplatsen och bollade en del fram och tillbaka om olika funktioner och så. Där såg vi ganska snart att kartan var en central del. Så där la vi mycket fokus på att bygga en karta som man kan... dels att den ska vara central i mötesplatsen, men också att man ska hitta var finns de olika skogarna som är möjliga att arrendera. Men om vi nu ser liksom till processen av att utveckla det här konceptet, vad är det du har lärt dig som du känner liksom skulle vara relevant för andra att ta med sig från detta? Ja, dels så kan det ju vara processgången i sig, att bakgrundsarbetet, att man inte bara börjar bygga någonting och få till det visuella, för det kan ju vara väldigt spännande att börja med den delen, utan bakgrundsarbetet. Och där, man kan väl beskriva som att vi har landat i två huvuddelar, att arrendera gammal skog eller att arrendera yngre skog. Och den gamla skogen är mer inriktad på naturvärden och att det inte ska göras någonting i den. Medan den yngre skogen, den har ett upptag av koldioxid. Och där var det också att gå djupare in i det. Och det kan väl vara någonting att ta med sig tidigare. Eller att ta med sig för att titta på tidigare processen. Att vad kan man säga, vad kan man göra kring det här med koldioxid? Lagring kontra koldioxidupptag i en skog. Så där har vi landat i att man definierar att det är en viss skog och att det är, låt oss säga då under 10 år. Och under 10 år då växer den här skogen och har då en koldioxidupptag. Men där finns en utvecklingspotential i att titta vidare på det och hur kan man beskriva det och hur kan en kund på ett bra sätt, enkelt sätt förstå vad det är det handlar om. Mm. Bra. Vad är det du skulle önska att du hade vetat när du startade den här processen som du vet nu, som du hade kanske hjälpt dig? Ja, det är nog mycket med den här koldioxiddelen, att ha utrett det vidare. Det kan också vara lite kring försäkringsdelen, att vilket ansvar, vem har vilket ansvar? För där, det är också då kopplat till att om du lovar att skogen tar upp ett visst koldioxiduttag, om någonting händer så det inte gör det, vem har ansvar för det? Och hur jobbar man med försäkringsdelar kring en sådan sak? Och avtalsmässigt. Så man inte avtalar in sig i ett hörn. Att man förbinder sig att binda mer, men beroende på hur man räknar den typen av utmaningar. Ja. Precis. Vad ser du för framtida potential med just den här typen av koncept som marknadsplatsen är? Ja, om man tittar tillbaka ett år tillbaka så skulle jag ju säga att potentialen har vuxit jättemycket i och med pandemin. Att intresset av att ta sig ut i en skog har ju ökat. Intresset av att ha en rastplats eller någonting att återkomma till ökar. Och det blir mer och mer folk på de publika platserna så att säga i skogar. Så att ha en egen skog, en egen plats på jorden och kunna komma tillbaka till och ja, men,
bara sitta och titta och fundera och känna in skogen, eller om man har tillägget med fiskerätt eller någonting sånt här, att det finns och det ökar. Mm. Vad ser du för utvecklingsmöjlighet just framöver med konceptet som sådant? Jag tror att det här är ett grundkoncept, en bas, och att sedan då utveckla. Man skulle kunna tänka sig att det finns då de här skogsintresserade som inte är kanske så vana vid att vara i skogen, och som då är intresserade av att få mer kunskap. Vad händer när björken slår ut på våren? Som ett exempel. Eller vilken tid på året är det som sädesärlan kommer? Och att då få den informationen. Och det kan ju vara att skogsägaren har den kunskapen och kan förmedla den. Och man kan ha ett möte. Att skogsägaren och arrendatorn helt enkelt träffas ute i skogen. Och får det här kunskapsöverföringen. Eller så kan det vara en annan part som är guide på något sätt eller förmedla sin kunskap. Eller så kan det vara ett digitalt instrument. Att du har det med dig i din smartphone när du går ut i skogen. Det skulle kunna vara en utvecklingspotential. Så att det här är en basplattform helt enkelt. Om vi ska se lite om framtiden, hur tror du att den här typen av tjänster kommer utvecklas de närmaste åren? Jag tror att sådana här saker blir mer och mer intressant. Och dels om man då tittar på hur vi vill ut i skogen när vi nu inte ska vara på ställen där det samlas mycket människor. Bara det är en signal på att öka. Men också att man ser att ha en plats där man kan, att ha en skog som man har en koppling till och kan se utvecklingen på. Det intresset tror jag kan öka. Ja, men då det här låter jätteintressant. Men jag tror vi rundar av där, och så tackar jag dig, Sara, för din medverkan. Och är det så att du vill veta mer om projektet eller specifikt detta tjänstekoncept och dess detaljer, så besök projektets hemsida. Eller följ oss på sociala medier, så kommer vi att uppdatera mer där. Men med det så vill jag tacka er för att ni har tittat. Tack så mycket.